Med Stensdalen vill vi utveckla en modern friluftsbyxa där slitstyrka, passform och miljötänk var centrala egenskaper. En mix av ekologisk bomull och återvunnen polyester kombinerad med förstärkningar i en Cordura bomullsmix gör att byxan håller under påfrestande förhållanden över lång tid. Passformen bygger på våra alpinist- och klätterbyxor, vilket ger väldigt god rörlighet. Smarta ficklösningar och justeringsmöjligheter gör tillsammans med materialvalen Stensdalen till en riktigt mångsidig byxa.